Åhörare. 27 januari är den internationella minnesdagen för förintelsens offer. Det är ett datum som koncentrationslägret Auschwitz, ett av nazisternas största koncentrations- och förintelseläger, befriades 1945. Omvärlden fick se vad 12 år av nazistisk styrelse hade skapat. 50 år senare så högtidhölls minnet av offren för förintelsens för första gången i Sverige. Sedan 1999 har den 27 januari varit en nationell minnesdag. Och från 2005 har FN deklarerat dagen som en internationell minnesdag över förintelsens offer. Den manifestation vi som samlats här idag och deltar i, den speglar det som i all sin obegriplighet och avskyvärdhet är en verklig händelse. Det är alltså 68 år sedan portarna i förintelselägret Auschwitz-Birkenau öppnades och det som fortfarande var vid liv kunde befrias. Den syn som mötte befriarna kan vi aldrig förstå fullt ut. Men vi kan både med förnuft och känsla förstå att detta har hänt. Det är som jag sa en verklig händelse. Vi kan också förstå att det aldrig får hända igen. Att vi ska vårda minnet av förintelsen och dess offer är en självklarhet för många av oss. Inte lika ofta talar man om varför det är så viktigt att minnas och hur det minnet kan hjälpa oss att möta intolerans i dagens samhälle. För att göra förintelsen till även de unga generationernas angelägenhet så måste vi lyfta frågan varför. Det är 2013 och främlingsfientliga partier på frammarsch är allt för många. Ett enda är ett för mycket. Vi ser det i Holland. I Frankrike har nationella fronten. I Ungern sitter ett antijudiskt och antiromskt parti i parlamentet. Partiet heter Jobbik och är landets tredje största. I den ekonomiska krisens Grekland vinner i gyllene gryning anhängare. Ett parti som får nazisternas vanvettiga tradition, för nazisternas vanvettiga traditioner vidare. Vad kan vi lära oss av detta? Jo, att ingen läxa tycks sitta i för alltid. Aldrig mer. Dessa ord gengöd över Europa och världen när Hitler-Tysklands koncentration och förintelseläge befriades i slutet av kriget. Aldrig mer. Om orden ska ha ett värde så måste vi alla hjälpas åt. Det är idag vi hedrar förintelsens offer, men det är också en dag när vi visar att vi aldrig kommer att acceptera intolerans, främlingsfientlighet, rasism och antisemitism, utan bekämpa det var helst det dyker upp. Låt oss vara överens om att vi aldrig mer ska bygga murar mellan människor, aldrig mer tillåta att våldets ideologier får slå rot i våra sinnen. Aldrig mer se varandra som annat än det vi är, människor. Det är alltså av respekt för människovärdet, det unika värde hos varje människa, även vårt eget. Vi idag ska minnas alla dessa människor och hedra minnet av dem. Borås stad deltar i den internationella minnesdagen för att hedra förintelsens offer. Vi gör det av respekt och deltagande. Även vi som inte drabbades har historien visat att det otänkbara inte är otänkbart. Som en del av den levande demokratin är det allas vår skyldighet att delta och tydligt markera att det får aldrig hända igen.